Då ska jag lösa den här. Jag ska tänka på att tangens har en period som är 180 grader. Och när vi pratar i radianer så motsvarar 180 grader pi. Så vi har en period här på pi. Då. Så jag får börja med att ta arktangens. Så jag får 2 x är lika med arktangens för 1. Och arktangens för 1 då får jag titta i formelblad. Och det är detsamma som pi fjärdedelar. Så jag får två stycken x är lika med pi genom fyra plus och så sen är det en multiplicerat med pi där. Och så sen delar jag med två överallt så får jag att x är lika med pi genom åtta plus en pi genom två. Sådär.